Jag ska bestämma f' av x är lika med 0 för den här funktionen. Så jag börjar på samma sätt, jag deriverar. Så får vi f' av x är lika med. Den här är ju en konstant, så derivatan på konstanter är 0. Sedan har jag derivatan på 15x som är då 15. Sedan har jag minus 3 gånger 2, det är 6. Och sen får jag då ett x där. Så. Och så sätter jag då f' av x lika med 0. Det medför då att 15 subtraherat med 6 stycken x ska vara lika med 0. Då får jag addera 6x på båda sidor först. Så då får jag 15 är lika med 6 stycken x. Sen får jag dividera med 6 på båda sidor. Så då får jag att x är detsamma som 15 dividerat med 6. Och 15 dividerat med 6, det är ju då 2,5. Så svar, x är lika med 2,5 i B här.